Hej allesammans och välkomna till mig och mitt nytvättade hår. Idag ska vi fokusera på vardagsfrisyrer som vi allihopa klarar av att göra. Det är inte massa komplicerade flätor och annat, utan det kommer vara lätta vardagsfrisyrer som ni också såklart kan ha till fest eller special occasions och så. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Nordic Feel och GHD. För jag ska nämligen prata om den här lilla busen. Ni har kanske redan sett mig prata om den här på min Instagram. Det här är ju min senaste besatthet och det är nya duet style ifrån GHD. Och det är, som ni kanske ser här, en fön och en styler slash plattong, beroende på hur du vill kalla det, i ett. Och det kommer inte bara bli så här. Nu ska vi gå igenom barn här, utan vi ska fokusera på frisyrerna. Och jag är så taggad i alla fall för att dela med mig av 5 stycken vardagsfrisyrer. Och vi kommer utgå från helt rent hår utan några som helst produkter, förutom de som var i duschen. Alltså jag vet inte hur ni känner med håret, men jag känner mig alltid så himla mycket mer så här put together, och som att jag verkligen har ansträngt mig med mitt utseende och så, när jag har fixat hår. Med det sagt, jag är ingen proffs, jag är inte speciellt duktig på hår, och jag vill inte heller att det ska ta alldeles för lång tid. Jag är skittrött på att behöva styla håret i typ så här 1,5 timmar för att få det att se något sånär liksom ordentligt. Men någonting som jag verkligen märker hjälper för att hålla min styling några dagar tills det är dags att tvätta håret igen. Jag tvättar håret ungefär kanske var tredje eller var fjärde dag. Jag vet att det är väldigt olika, men det är i alla fall att verkligen styla och föna ut det när det är nytvättat. Så det är det liksom stadiet som vi ska gå i. Mitt hår är lite mer än 50% torrt, nej lite mindre än 50% torrt, det är fortfarande ganska blött. Okej, så enkla frisyrer är det. Det första jag givetvis ska göra då är att börja med att torka mitt hår, men också styla det för första stylingen. Och det finns ju någonting, alltså det här är någonting helt nytt. Det här är GHDs då nyaste verktyg som heter GHD Duet Style. Och det är en multiprodukt, för att det är en legit hårfön här i. Ni kommer strax då få höra den. Och det är också plattänger i. Och jag vet att man har lärt sig att man ska absolut inte platta torrt hår, eller jo, det är precis det du ska göra. Du ska absolut inte platta eller locka blött hår. Men det här är alltså en helt ny teknologi. Och jag har använt den här i flera veckor. Jag är imponerad utav den här. Det är verkligen någonting speciellt, ska jag säga. Men jag ska strax visa hur den funkar. Men jag börjar alltid med värmeskydd. Oavsett vad jag gör, oavsett liksom så, använder man ett värmeverktyg, så använder jag ett värmeskydd. Och även om duettstylen inte skadar håret, det är ett väldigt skonsamt verktyg, man använder på väldigt väldigt låg värme och sådär, och man gör det väldigt försiktigt, så det ger i stort sett inga skador på håret. Men jag använder alltid värmeskydd när man har någon typ av värme. Och först sprayar jag bara lite du vet, tjö, inte så noga, med Bodyguard, som är då GHDs värmeskydd, i hela håret. Så att det finns överallt. Sen brukar jag försiktigt, för att mitt hår är blött, och då ska man vara väldigt försiktig, ni vet, så att man inte skadar det. För det är väldigt skört när det är blött. Borsta bara igenom det så att det hamnar typ överallt. Utan att vara alldeles för noga så tar jag bara ungefär hälften av mitt hår och sätter uppe på huvudet med min lilla klämma. De här klämmorna finns också ifrån GHD. Och sen så i alla fall bara borstar jag igenom med mitt hår med paddlebrushen ifrån GHD. Och i varje sektion sen så använder jag någonting som också är nyttigt från GHD. Och den här släpptes nu i samband med Duet Style. Och man kan givetvis använda den här utan Duet Style, och du kan givetvis använda Duet Style utan den här. Men tillsammans så gör det verkligen att håret blir så glansigt och det glider så fint. Det här är alltså en Wet to Sleek Styling Oil. En väldigt lättviktande olja. Jag tar ungefär per sektion bara en relativt stor pump som jag jobbar in i händerna först och fördelar i de här delarna. Och det är både värmeskyddande olja, men gör också att verktyget glider finare och sådär i håret, men glansen blir sinnessjuk. Och sen då när jag har preppat håret, och det här gör jag oavsett vad jag egentligen använder för verktyg, men Duet Style, den är alltså en fön och en plattong kombinerat i ett. Och ni kommer höra den här alldeles strax nu. Jag ska starta den så att ni får höra. Man trycker igång gud, den är inte så hård att sätta på, mina naglar bara väldigt långa nu. Man sätter igång den och så kommer ni strax att höra hur den börjar att låta, så fönen går igång. Sen ska jag visa er hur man använder den. Så! Och den låter absolut inte lika mycket som en vanlig hårfön, men jag tror att ni kommer störa er i om jag pratar och har den här igång hela tiden. Så jag stänger av den bara en sekund. Och den går fortfarande att bara
power down igen liksom. Men jag ska alldeles strax använda det, men jag lägger lite klipp över det här så ni kan se mig prata samtidigt som jag använder den här. Det finns då ett sätt att använda duet-stylen på, och den stora fördelen är ju att det här går så mycket snabbare än att till exempel föna och platta, eller föna och locka eller så, för du kan göra allting direkt. Och med ett värmeverktyg, det är lättare att ta med, alltså. Det finns oändligt många fördelar med att använda duet-stylen. Och det finns då några saker som jag kan tipsa er om. Ha utrett hår. Var inte alltså du vet så här riktigt drypande blöt i håret. Alltså jag tvättade mitt hår för en timme sen, och det har redan hunnit självtorka en hel del. Och det räcker för att jag ska slippa hålla på så himla länge. Det är liksom är bara under den här tiden som jag har sminkat mig liksom och gjort mig i ordning här. Så det man gör är helt enkelt att man tar en sektion. Den kan vara ganska stor faktiskt. Sen då, när jag har startat duet-stylen, då börjar jag alltid med att hålla den lite grann i hårbotten utan att klämma ihop. Och det är för att hårfönen verkligen ska komma ner, eller liksom det torra, hela vägen ner i min hårbotten. Och sedan tar jag ungefär två omgångar. Jag klämmer ihop, inte för hårt behöver ni inte göra heller, och glider försiktigt ner i håret. Hela vägen ner, och sen börjar jag om längst uppifrån. Och på ungefär två stycken, vad ska man säga, tag, så är mitt hår helt torrt, glansigt och väldigt, väldigt plattat. Här ser ni ju tydlig skillnad på ett, hur otroligt fort det där går, och två, vilken otroligt skillnad det blir på det här och mitt självtorkande hår. Alltså jag har ganska rakt hår, men jag har också ganska mycket självfall. Alltså, eller ganska mycket, men jag har ganska liksom lockigt hår. Och jag kan säga det att jag har testat den här på mina vänner med helt andra hud, eller hud, hårtexturer än vad jag har. Och jag är skitimponerad. Men framförallt så är jag ju så otroligt imponerad för att det blir så himla platt. Här kan man också direkt välja att styla den genom att göra inåt eller utåt till exempel. Men jag kommer välja att använda den lite varmare sen. Man kan alltså stänga av fönen och höja värmen för att locka med det. Och det tänker jag att jag ska göra, men här ser ni i alla fall en tydlig skillnad. Låt mig bara göra hela håret, ni kommer få se några sekunder till här medan jag pratar. Så att hela håret blir helt torrt och rakt, så att jag har det som en bra blowout inför liksom, vad ska man säga, veckans olika typer av frisyrer. Jag tycker alltid att det är enklare att utgå från att ha ett helt fönat och plattat eller lockat hår, så att man sen kan styla ifrån det resten utav veckan innan man tvättar håret nästa gång. Okej, och där har ni egentligen frisyr nummer ett. Någonting som jag tror att väldigt många väldigt ofta har. Det är väldigt inne, det har varit inne i 20 år, och det är den platta hårfrisyren, allting. Det enda jag gör skillnaden på mitt hår som har lite lugg nu är att i slutet av den här så bara böja bort luggen bara lite. Jag gör inte en våg, ingenting så, för det vill jag ha med ner i locket då, men bara lite så att luggen fortfarande är platt men flyter lite grann åt sidorna. Det här är en av de sakerna som jag gillar allra mest med den här. Det går så mycket snabbare att göra det här från blött hår till plattat, glansigt. Och då har jag inte använt stylingfunktionen, alltså shine shotten som jag sen ska prata om alldeles strax, utan bara själva fön och plattningsgrejen. Definitivt första och väldigt populära första vardagsfrisyren liksom. Och det här är någonting som jag ofta har haft nu då första dagen efter tvätt, eller vad man ska säga, samma dag som hårtvätt. Så där har vi frisyr nummer ett, och vi hoppar över till frisyr nummer två. Någonting som vi har pratat om mycket på Instagram och som jag är inne på mycket nu, det är svallet, Hollywood blowouten. Jag kallar det 70-tals svall för att det är precis vad jag tycker att det påminner sig om. Jag tar bara upp lite grann av mitt hår för att det ska bli lite enklare att visa och lite enklare att demonstrera. Samma sak som tidigare. Nu borstar jag ut mitt hår alltid när jag ställer håret så att det inte är några knutor och så, speciellt när man använder värmeverktyg. Och nu kommer ni få se den här igen nu då. Det här är alltså frisyr nummer två. Och ni hör då att den låter som en frö. Håller man in den här knappen så finns det någonting som heter shine shot. Fönen tystnar och den kommer snart att pipa när plattorna har gått upp i temperatur. Och det är samma temperatur som GHD brukar använda på sina traditionella stylers. Alltså 185 grader. Och den kommer snart att pipa. Det tar lite tid. Titta! Inte, det tar inte mycket tid. Jag hann inte ens prata klart. Och nu är den alltså lika varm som en vanlig styler. Och givetvis om du vill ha
den här otroliga glansen som man bara får av ett 185 gradigt värmeverktyg i håret, då använder du det för att platta till ditt hår ytterligare. Men vi gör ju försyra här, och det finns någonting som jag älskar med den här. Jag vet att vi är många som tycker att det är svårt att locka håret med en plattång, och med den här, no more, ska jag säga. Det har aldrig varit enklare. Okej, ni sätter den så här, och sen så böjer jag den bara lite bakåt och drar lite neråt, förstår ni? Kolla nu. Vilken, du vet den här, det här är inte en lock, det här är en, när den här blir utborstad snart, då kommer jag få det här, förstår ni nu vad jag menar, 70-talsfallet. Och det är så snyggt, och det är snyggt på flera längder av hår. Det är snyggt både kortare än vad jag har, det är också snyggt på längre. Det jag, den stora grejen också som jag tycker är viktigt för att man inte ska få ett lockigt hår utan ett svalligt hår, det är att man ett tar relativt stora alltså delar, och det gör också att det går mycket fortare givetvis. Men att man också, vad ska man säga, man gör inte riktigt allt hår, förstår ni vad jag menar? Utan jag då sätter den och drar den lite tillbaka och neråt. Och det är viktigt att inte gå, vad ska man säga, alla behöver inte vara riktigt lika vinkel, och alla behöver inte vara lika stora sektioner. Jag visar en gång till, det är lättast att visa er här på framhåret givetvis, eftersom inte jag är en pro filmer of hair. Och sen gör vi då så här runt hela ansiktet, och man kan göra åt olika håll, man kan göra olika mycket, alla såna där grejer. Men jag gillar liksom att få liv i håret för att få det här 70-talsgrejen. Som sagt, vi satsar inte på locklockar, vi ska också borsta ut dem här. Så jag gör det här runt hela, men som sagt, inte riktigt alla slingor, ibland stora slingor, ibland mindre slingor. Men det viktigaste är bara att det går fort, för att vi orkar inte hålla på annars. Släpper ner allt hår, och här tycker jag jätteviktigt, när ni ser redan vilken annan volym jag har i håret, superviktigt, jag gör luggen, alltså jag som har en gardinlugg, allra sist. Så jag tar alla partier som är lite inklippta mot mitt ansikte och sätter upp i en klämma, och så fokuserar jag på benan och luggen helt i slutet. Oh, wow, bouncy, ska ni se. När jag har gjort hela håret, jag försöker låta det bli så mycket som möjligt, för att nyckeln med alla typer av styling med värmeverktyg är ju verkligen att låta allting helt kallna innan man pillar i det. Jag har ju då luggen kvar, och luggen kan man ju jobba med på väldigt mycket olika sätt beroende på vad du vill ha. Antingen så kan man köra 90-tals pullover, vad ska jag, det här var ju inne när jag var ung, ska jag säga. Men jag, nu ska jag se här, när jag var ung, som att jag är gammal. Men jag är ju 30 nu, hörni. Så vad får vi gå på? Hur som helst så ser jag till att benen är. Jag har ju också, jag älskar att jag gör det med naglarna när jag har en helt fantastisk kam. För att få en så bra bena som möjligt. Och då i alla fall så tar jag min lilla lugg. Och nyckeln med ett svall då återigen är att man lockar då, eller vad man ska säga, ger volymen åt samma håll. Och i det här fallet då så gör jag också min lugg bort från mitt ansikte. En del gör, alltså vad ska man säga, en del plattar den så här. Alltså, vad ska man säga, bort ifrån, jag vet inte, jag kan inte förklara vad andra gör. Så som jag gör, och jag tycker det är lättast nu då, för jag vill ha 70-talsluggen, det är att jag direkt lägger den här emot och drar neråt. Vi ska se. Ja, titt på fanken. I did that. Det var precis så jag ville ha den. Som sagt, damen är ju inget proffs på hår, men det är ju bra kul när det blir som man vill. Och jag kan inte säga det, jag kan inte säga det tillräckligt. Det här är ett av de lättaste, utom att det är väldigt varmt här inne, värmeverktygen jag någonsin har arbetat med. Och jag tror att det är för att den är så pass mycket bredare. Det går liksom inte att göra fel med den här på samma sätt. Och sen så gör jag då samma sak på andra sidan. Nu då så sitter jag här några minuter innan vi borstar ut det. Och jag brukar inte borsta ut min lugg jättemycket. Man kan också känna lite grann. Det viktigaste är oftast att det är varmt här under, även om det kallt här uppe, så se till att det verkligen har kallnat innan ni går in och borstar ut det med fingrar eller borste. Så jag väntar några minuter innan vi gör det, så får ni se det färdiga resultatet på frisyr nummer 2. Okej, det har gått en sådär 7-8 minuter, mitt hår känns kallt och så. Antingen så tar man borsten och drar igenom lite försiktigt, eller så använder du bara fingrarna. Och vill man ha extra glans så tar ni lite grann utav oljan. Men jag tycker att jag har fått en så fantastisk fin glans utav utav stylen, så jag tycker inte att det behövs. Och så lägger jag håret precis som det jag vill ha det. Alltså typ, man får peta lite på luggen och
och lite så. Och där är mitt svall färdigt. Jag avslutar alltid med lite hårspray. Och när jag har en sån här frisyr så vill jag att det ska vara ganska luftigt och bouncyt. Så jag använder inte en hård hårspray, utan jag använder en lättare. Och det här är GHD's Perfect Ending Final Fix. Så att det är liksom, vad ska man säga, lite lättare i håret. Så jag börjar alltid med att spraya bak min lugg lite grann, så att den också sitter bakåt, så jag får det hela dagen. Och sen sprayar jag lite grann i ändarna. Inga mängder, jag vill inte att det ska bli crusty eller så. Inte, den här hårsprayen blir inte det, men jag vill ändå inte ha för mycket, för jag vill ha svallet. Och där ser ni, superenkelt, från blött hår till det här typet utav Hollywood eller 70-talsvall kallar jag det. Tar ungefär för mig max 20 minuter, och det gör jag oftast när jag precis har rent hår, och då håller det sig fint i minst 2 dagar för mig, och då sover jag som en riktig buse. Det är dags alltså för frisyr nummer 3 och min antagligen kanske mest använda frisyr någonsin. Jag tar en liten kam eller hårborsten och tar luggen framförallt. Och det beror lite på vad du har för typ av, du vet, lugg och hår och så. Men jag brukar gilla, eftersom jag har ganska höga valv, och gå ganska långt ner. Sen gör jag då att jag borstar ut det så att jag håller den. Jag vill inte ha den för långt bort. Jag vill inte att de här små tofsarna på toppen ska bli för långt bak. För då lägger de sig ner. Jag vill ha volymen på toppen. Sen tar jag bara en liten hårsnodd. Det här är en sån här liten genomskinlig grej. Och sen så sätter jag den mitt på huvudet. Inte alltså för långt bak. För att jag vill att den ska, vad ska man säga, stå upp. Inte lägga sig ner mot min hårbotten. Och det här tycker jag om allra bäst när jag ska göra saker, för att jag är inte en team älskar att ha håret i ansiktet när jag gör saker. Så om jag ska iväg och så gillar jag det, och jag ska visa alldeles strax mer vad jag gör, men här tycker jag då att det är viktigt då att man inte lägger den bakåt eller vad man ska säga, utan mitt på huvudet. Och har ni hängt här en del så vet ni att det här typ är min favoritstyle. Mycket liksom liv i håret med 2 tofsar på toppen, och det är väldigt enkelt att få till. Om man tycker att de här står ut lite för mycket eller lite för lite, så tar jag återigen min Duet Styler, eller styler vad ni nu använder, och drar lite grann så att den blir lite neråt eller lite mer uppåt eller vad du nu vill. Återigen, jag gör det ifrån mitt ansikte och inte emot mitt ansikte. För att annars så tycker jag att det blir lite för rörigt, eller vad man ska säga. Så jag gör det liksom ifrån mitt face. Och där har ni en superenkel liten, vad ska man säga, frisyr som är enkel att göra när håret fortfarande är väldigt fräscht, lätt att ha att göra med. Någonting som jag dock nästan alltid gör när jag har den här frisyren, det är att jag busar till det lite mer i hela ändarna. Jag kan locka till några grejer till och så. Så gillar ju jag då att lägga till lite textur, och det finns olika sätt att göra det med. Men den som jag verkligen tyckte om är från märket Sebastian, det är deras texture maker. Och jag har faktiskt börjat göra så här, för den är blöt som ni ser, i händerna. Jobbar den så att den inte är för torr, och sen lägger jag den överallt i håret. Jag crunchar liksom in den så att håret blir lite busigare. Och det gör också, textur i håret gör ofta att mitt hår håller mycket mycket, alltså frisyren håller mycket mycket längre. Och som sagt, jag tycker att den här typen av blowout blowout stilen håller väldigt bra, speciellt när jag får undan luggen. Men jag gillar att få lite extra volym. Men sen ser jag också till att alltid kratta igenom det lite grann med antingen borsten eller med händerna, bara för att det inte ska se frissigt ut. För mitt hår blir väldigt frissigt väldigt väldigt fort om jag, eller alltså, mitt hår är väldigt frissigt, och om jag vill inte att det ska få den looken överhuvudtaget. Så där är min frisyr nummer 3, och det här är som sagt antagligen min absoluta favoritfrisyr genom tiderna faktiskt. Vi ska göra min andra favorit, och tekniskt sett så hade jag kunnat göra med de här, men jag ska visa er ett litet hack. När det här värmeverktyget är på så klämmer jag bara försiktigt försiktigt, och då släpper de här små tofsarna så att man inte sliter av något hår. Också väldigt väldigt bra hack om man liksom inte vill slita på det, för att sliter man bara ut en sån här liten tofs, då är chansen stor att man sliter av lite hår. Och jag har haft väldigt tunt hår fram bara för att jag har gjort så i så många år, och så var det någon som lärde mig det här
och I love it. Och sen tar man bara ut den. Och man värmer bara snabbt på, då spricker den liksom. Och man bränner inte fast någon plast i håret. Sen är, det här då är ju min andra favorittyp av frisyr. Om jag, alltså, ni har sett det här så många gånger med mig. Och det är ju minibansen på huvudet. Alltså spacebands, du kan också givetvis göra det här med allt ditt hår. Men jag älskar ju halvuppsättningar. Skillnaden mellan att sätta upp bara de små tofsarna på håret och bansen är att jag vill ha lite mer hår. Så nu tar jag hårborsten och sen går jag liksom in i hela längderna. Innan tog jag det som är kortast. Och jag gillar då att ta inte för mycket, och ni ser ungefär vart mitt hår liksom, vart jag, här liksom är det jag håller i. Men jag går också ner lite längre här nere för att jag ska ha mer hår. Dock så vill jag inte ha för lite hår ner till, för att jag vill fortfarande att det ska vara en halvuppsättning som sitter bra hela dagen, eller vad man ska säga. Alltså som ser fint ut hela dagen och inte slickat. Och sen gör jag precis samma sak med den här lilla genomskinliga tofsen. Jag tycker också att det blir absolut finast. Du kan absolut göra det med en vanlig tofs, men det ser liksom lite mer clean ut. Och vad ska man säga, en vanlig tofs kan se lite bulkig ut på en så liten tofs. Och samma sak här, jag vill inte ha ut den för långt ner här borta, utan jag vill ha den på huvudet. Och där tofsen blir är där bannen blir. Man ser lite mer tokig ut, ser ni det, när man har väldigt mycket hår här uppe. Men jag behöver det för att kunna göra bansen också. Se till att min mittbena är något sånär. Och jag ser också till att tofsarna är på ungefär samma ställe. Sen brukar jag alltid ta en liten kam eller något liknande och lägger lite hårspray och kammar ner liksom små hår, friss och så. Det är såklart optional. Jag bara gillar att göra det med en kam istället för fingrarna, så att det inte blir flötigt eller för kompakt i hårbotten. Och det gör ingenting om det inte är helt perfekt, för vi ska ju sätta bansen. Och det bästa då som jag vet när det gäller den här, samma sak som alltid, du vill aldrig ha några knotor eller du vet så. Jag borstar igenom min lilla tofs. Sen brukar jag dela den här bara i två, ungefär, återigen, inte tvärnoga. Sen brukar jag tvinna de här, det här får jag ofta frågan om. De bara, hur får du dina bands att inte se liksom så galna ut? Jag bara ser till att tvinna dem lite grann. Det behöver inte vara något överdrivet, det är bara för att de ska bli lite slik. Sen lägger jag de här runt varandra, förstår ni? Jag snurrar in de här, och där är det viktigt också då att få med de hårstråna som är lite mindre än de andra. Så ser ni det, att det blir som en tvinnad. Sen snurrar jag, och här får man då, nu kommer vi till den delen som egentligen är lite pill med såna här bands, och det blir definitivt en övning. Jag lägger den först bara ungefär som jag vill ha den, tar en ny liten tofs och sätter runt hela så att den är, men den sitter fast på något vis. Man kan inte göra banden perfekt utan att liksom, ser ni, den där blir inte perfekt. Men jag ska visa er exakt vad som gör skillnad mot att den ser lite så här, lite småwonky ut och perfekt. Men jag gör likadant på båda sidorna. Sen brukar jag borsta igenom mina längder lite grann. Givetvis här kan man ju också nu då, nu är det ju bara hälften av mitt hår ungefär som är ner till. Så vill man så kan man ju välja att locka till håret givetvis då lite grann. Och det gör jag också i det här fallet innan jag gör klart, så de hinner att kallna. Och jag lockar bara till framförallt de här som är allra längst fram lite till, för de tappar ju liksom, vi tappar ju ganska mycket volym och ganska mycket tjush i håret när vi tar bort hälften utav, vad ska man säga, hälften utav mängden. Och jag vet inte hur ni brukar göra, men när jag fixar håret, när jag har allt hår nere, då fokuserar jag ju alltid lite mer på liksom den övre delen. Och det är samma sak, att jag ska juscha till det lite här strax. Men nyckeln i alla fall med banden är att nu, försiktigt så att jag inte tar sönder den, så sliter jag lite grann i den. Var försiktig med ert hår, det är skört liksom, ni vill inte att det ska gå av. Men jag vill liksom att den ska inte vara lika hårt packad, för då blir det lätt, vad ska man säga, att det inte sitter lika fint under dagen, utan det ser bara ut som två, jag vet inte, små bollar liksom. Sen tar jag en liten hårnål, det går att använda olika sätt. Jag brukar använda bruna bobbypins. Nu är jag ju väldigt ljus. Sen trycker jag liksom ner den lite och tänker ungefär vart jag vill att den ska sitta.
och sen trycker jag in den under allting. Jag vill inte att bobbypinsen ska synas för mycket. Och om den liksom inte blir perfekt så drar jag liksom till, jag vinklar, jag flyttar den så. Det gör givetvis ingenting, alltså vi är bara människor. Det gör ingenting om en liten bobbypins sticker ut. Men ser ni skillnaden på den här lilla bannen nu, som gör vad fasen den vill, mot den här som sitter mot min skalp. Så när jag har dragit den till, jag tycker att den där kommer bli fin så, då tar jag en ny bobbypin. Se om jag kan få dit det. Och som sagt, inte för långt upp på den så att den blir platt, utan nedifrån bara för att fästa den. Och där får ni två jättefina spacebands. Avslutar alltid med lite setting spray, nu ni. Lite hårspray. Återigen, inte så himla mycket. Ju mer produkt ni använder tidigt efter dusch, desto svårare kommer det vara att omstyla ditt hår och fortfarande se det att det är fräscht liksom. Jag har personligen ingenting emot att det är lite så här småhår. Vill man så kan man slika ner det med gelé, hårspray och så, men det är liksom inte så himla, nej, det är inte så himla viktigt för mig eller så. Sen så brukar jag ta, först så tar jag precis här vid benan. Så slänger jag bara upp den där delen vill jag ha. Nu ska vi se här. Jag tycker att en sån här kam kan vara väldigt bra att ha. Jag slänger bara upp lite grann. Och precis här under så tisar jag lite bara. Inte något helt galet. Och sen ser jag till att den som jag inte tisade, du kan givetvis borsta ut det med kammen, men jag gillar hårborsten. Så att det fortfarande blir glansigt. Men där ser ni att jag fick mycket, mycket mer volym. Ni kan givetvis välja själva hur mycket ni vill, hur mycket ni vill tisa, men jag vill bara ha lite grann så att jag inte ser för platt ut där jag har blivit av med mycket utav mitt hår, för det sitter på toppen. Hänger ni med? Och där har ni en av mina mest älskade frisyrer. Och jag tycker att det är jättefint vare sig du har jättelångt hår eller betydligt kortare än vad jag har. Jag har ändå liksom sparat ut min längd väldigt mycket på senaste. Om det är med flit eller inte, det har inte riktigt bestämt mig om, det får jag se. Men det är jättefint även om du har en kortare page eller ett mycket, mycket längre svall. So that's what it looks like. Som sagt, det här är ju verkligen en favoritfrisyr, men jag ska också visa er en perfekt vardagsfrisyr som är när håret börjar att ge upp. Man orkar inte, man hinner inte, det börjar kanske bli lite skitigt. Ni fattar, alla de sakerna kan börja hända. Det händer oss alla, men vi vill ändå se riktigt bomb ut i håret. Så jag släpper åter ut igen de här små bansen så att jag bara har mitt hårsvall neråt. Och det tar emot ska jag säga, because I love this. Men jag ska visa er den sista, otroligt enkel look. Okej, jag har bara slängt ut mina små tofsar och mina små bands. Håret ser fortfarande bra ut utan att jag gjort någonting mer med det. Men såklart så är det lite så här, du vet. Ja, men du vet att jag har haft en tofs uppe liksom. Och så finns det ju då de där dagarna som vi allihopa har där man är. Alltså jag kan inte ha mitt hår utsläppt. Så jag ska givetvis visa er en hel uppsättning. Och hur brukar jag göra det lättast? Jo, först så tar jag hela luggpartiet igen. För att det blir så fint att ha det utsläppt. Och jag tar luggen på båda sidorna. Och sätter bort den till ett senare tillfälle. Oj, oj, här åkte kammen och pipsvängen dö. Och det gör ingenting att jag borstar ihop dem. Jag försöker bara få benen här uppe. Ser ni? Den kommer att synas. Så jag försöker få den något sånär jämn. Och då är det återigen bra att ha en sån här typ av kam som hjälper en med det. Det behöver inte vara perfekt hörni. Vi är bara vanliga människor. Vi är inte supermodels. Även om jag tycker att vi är snygga som supermodels. Så jag tar då den här delen. Som har en fin jämn båge. Och det här går vare sig du har lugg eller inte. Man kan också välja det här givetvis att göra det här. Vad ska man säga? Man kan ju givetvis välja att göra det här när man har snedbena och allting liksom. Men om man har så maj, mitt bena, och jag tror att många har kanske en liknande lugg som jag har, då kommer jag börja nu med att borsta mitt hår lite mer. Alltså jag är inte så försiktig nu. Sen försöker jag också få ut lite av mitt hårspray, för att jag behöver inte ha det i håret för mycket. Sen borstar jag håret lite bakåt. Det ska använda en klämma, alltså en helt vanlig klämma. Jag tror att de flesta av oss har någon typ av klämma. Och sen borstar jag bakåt. Jag struntar i min bena till exempel. Jag borstar bara tillbaka mitt hår. Vill man så kan man använda någon typ av stylingprodukt, men eftersom mitt hår är helt rent så känner jag inte att jag behöver det. Har jag lite skitigare hår till exempel, då brukar jag använda det, för att då ser det inte skitigt ut utan geléigt eller alltså stylat ut liksom.
Jag gillar också verkligen skål allihopa. Jag slog i mig lite glas. Och sen så ser jag till att det är något sån här liksom platt och rakt. Hänger ni med? Nu ska jag snurra lite på mig. Jag brukar snurra hela min tofs så här. Det beror på också hur långt hår ni har. Det går också att välja om man vill ha klämman uppåt eller neråt. Jag brukar låta mitt hår hänga ner lite grann över klämman. Därför gillar jag att använda en lite kortare klämma. Sen klämmer jag mitt hår här och låter det liksom hänga ner över klämman. Se till att allt hår sitter fast. Som sagt, man kan ju då välja om man vill och ha det neråt åt sidan. Jag gillar bara att det ser lite busigt ut. Alltså allmänt så gillar jag inte supermycket när det ser för strukturerat eller rätt ut, om ni förstår. Och sen brukar jag bara se till att allt är med, att det inte är massa såna här bumps överallt. Och har man väldigt bågstyrigt hår eller så kan man ju också då välja att spraya det här lite grann. Då hade jag borstat det först och sen sprayat det försiktigt så här och sen samtidigt borsta ner det lite grann, förstår ni? Jag har lite babyhår här nere. Jag personligen bryr mig inte, samma sak där. Ni kan kamma upp dem. Men jag känner typ oftast att jag vill inte slita på mina babyhår eller mina... Det är svårt att säga om det är nyrväxt, om det är babyhår, om det är hår som har gått av. Men oavsett så vill inte jag oftast styla upp dem för mycket så man sliter på dem i onödan. För styling sliter ju på hår om man inte gör det rätt. Så gör inte saker ni inte behöver. Se till att vara duktig, använda värmeskydd, borsta håret försiktigt när det är blött och så. Sen då så släpper jag ut den här och så är man färdig, bara skojar. Men då ser jag till att hitta en mittbena igen. Och som sagt, jag är ett big fan alltså. Allt går, alltså du kan göra det utan en sån här typ av kam, men det går så mycket fortare när du har en kam liksom. Så jag försöker hitta min mittbena igen. Så där någonting tror jag. Och nu är min lugg då lite yvig och så. För att jag har hållit på så himla mycket med den. Men här då kan man ju antingen bara, antingen plattar du bara bak den och sätter den bakom dina små öron. Jag personligen tycker det är jättefint. Och också jätteskönt om jag till exempel ska jobba med någonting, måla här hemma eller, ja men ni fattar. Du vet, man blir svettig av liksom. Och jag är ju dock en väldigt svettig person så jag vet inte, men ni kanske inte har det problemet. Sen tar jag då min lilla buse. Vill man så tar man lite nytt värmeskydd här nu, men jag har redan tagit så mycket värmeskydd idag och drar bortåt och neråt så att den här delen blir lite rak, den ligger vid örat och sen gör jag likadant på andra sidan. Och där tycker jag verkligen nyckeln att man drar rakt ner i slutet så att den fortfarande blir busig och bortvänd men ändå rak så att det verkligen ramar in ansiktet. Jag tycker det är så himla fint. Och här brukar jag alltid spraya med hårspray. Och som sagt, jag tycker om den här hårsprayen ifrån GHD för att den är så himla lätt, eller vad man ska säga. Hänger ni med på vad jag menar? Den blir liksom inte crusty eller tung och tynger inte ner håret. Och där allihopa har ni den sista frisyren, det tar 5 minuter att göra. Men jag tycker verkligen att värmeverktyget här framme gör otroligt stor skillnad. Och det är så lätt alltså att göra luggen med ett värmeverktyg som GHD Duet Style. Se till att stänga av den ordentligt alltid när ni går hemifrån. Och sen lägger jag ner den någonstans där den inte kan bränna någon. Så, det var alltså mina 5 vardagsfrisyrer och jag är så glad att ha fått jobba med Nordic Feel och GHD på den här videon. Är ni sugna på en GHD Duet Style som verkligen för övrigt kommer att göra ert hårliv enklare och snabbare så kan ni kika in på Nordic Feel för den finns där. Jag har givetvis länkat alla produkter som jag har använt och pratat om i den här videon, kammen och allt sånt, nedanför i min lilla beskrivning. Och som sagt, de har ett litet erbjudande igång nu som ett litet starterbjudande på Duet Style-försäljningen. Sjukt rolig teknologi och jag är otroligt imponerad. Jag har alltid gillat och värdesatt teknologin i GHD generellt och tycker att det är ett fantastiskt märke, men det här var verkligen någonting som överraskade mig. Jag trodde aldrig att jag skulle gilla och tycka att ett så här speciellt verktyg så här mycket som jag har gjort. Den är ljuvlig att jobba med och den kommer, om jag inte sa det tidigare, både i vitt och svart.
Och ja, kika in den, jag länkar den här nedanför. Tack för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni har gillat de 5 frityrerna som jag har gjort. Så syns vi förhoppningsvis supersnart i en kommande video. Och tack igen Nordic Feel och EOD för ett fantastiskt roligt samarbete.